Hej och välkommen. Jag ville bara snabbt säga att jag streamade när vi spelade in det här. Så om du vill se på när vi spelar in någon annan gång så är det bara att följa min Twitch. Dumlulle heter jag där. Jag kan länka den i beskrivningen. Jag vill vara med. Miss. Lukas, du får vara mitt lag för Jesper är bajsbra tydligen. Nej, jag är inte alls bra. Ni kommer bajsa på mig. Jo, Lukas var på mitt lag. Samma lag, möta folk. Anton, för helvete, kom in då. Hallå? Anton! Lukas, vad är det för pervo som står och kollar på oss? Jag vet vad det jag tänkte på också. Vem fan som står där bak? Det är fucking Ton Johnny som sitter där 57 år gammal. Just dragit med bananen och sitter på en sten. Det där är Karlsson på taket. Jävlar! Ser du inte hans jävla helikopter där uppe? Det är Karlsson på taget, han står svär. Ska du joina Anton? Men Anton, för helvete, gå med i spelet någon gång då! Yes. Min dator håller på att krascha. Perfekt. Chips. Men det är gott med chips. Ey, nu kör vi, kör vi. Nu. Oh, jävlar. Anton är inte här. Anton är inte. Jo, han är visst här. Jo, han är! Nu är han här! Varför så stor inte ens att jag... Ja! Jag är målvakt. Okay. Pusha, grabbar! Parkpusha då! Anton är målvakt. Inget parkera buss. Anton är målvakt. Bra, Lukas! Nej! Flytta dig! Men han puttar mig ju! Ja, inlägg! Nej, så heter det inte. Jaha, pass. Man kan bli... Men din knasboll, de puttar mig. Bra, Lukas. Bra, Lukas. Åh, oh, nej! Mata bara, Lukas. Försök få utan. Åh! Ja! Oh! Jävlar! Såja! Easy! Bra, oh, Lukas. Vilket pass. Fucking smack! Oj. Nej, Anton, varsågod våran målvakt! Fuck you! Jag fattar inte vad han kör. Fan, våran målvakt, han sitter där ute. Han ligger och runkar i hörnet. En ett is. Nej, Anton, hoppas du tar den där. Bra, Anton! Jag vet inte vad jag ska göra! Du ska skjuta iväg den! Anton, jag fattar inte. Det kom fem personer. Ja. Skjut då! Varför drar du inte med musen? Oj. Japp. Det där blir tungt. Pussy. Åh, oh, jävlar! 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 What the fuck? Var kom den där ifrån? Jag vill bara trolla med er, jag är bäst. Jag gillar att vi båda går på den varje gång. Någon är för Lukas! Det var pass till Anton. Ja, det var fan nästan pass i mål. Hur vann de? Hur vann de med fem? Våran första match, alltså Anton. Jag tror jag vet varför de vann. Ja, okej, nu det är igen, nu kör vi igen. Det är blå nu. White Was? Boys. Nej, samma, jag kom inte samma. Med. Är samma, va? Jag kom inte med. Vad fan? Eller? Vad fan? Nu kom du. Nu är jag med. Bra, Lukas. Domaren offside, offside, hallå. Offside. Brushiban. Oj, jeppe! Åh, fitta! Åh! Lukas, Lukas! Nej, det är chill! Det är perfekt! Nej, de puttas ju bara, de jävlarna! Bra, Anton! Easy peasy. Oj, lalle! Nej, nu kommer han passa in och så kommer det bli mål. Nej. Jag dängar till han. Jag tog han. Jag dängar han med klumman. Åh, oh, nej! Yep. Stop screaming! Åh! Oh. Nej! Lukas! Men! Stolpen! Anton. Bra, Anton. Ta av dem pucken, dum. Så det står 0-0. Lukas, du har en chans nu. Vad händer om det blir nu då? Det blir bara förlängning. Jag börjar typ jävla. Lukas, nej! Det är lugnt. Nuttar du? Nej! Nej! Men helvete! Det är chill. Hittills. Ah, han puttar iväg mig. Bra. Bra, Lukas. Fortsätt. Nej. Men. Kom igen! Ja! Yes! Jag är bäst. Jag är bäst. Får vi fan in i målet och knulla. Ja, inlägg. Inlägg. Nej, men vad säger man när man är
Pass. Ja, det är... Jag har ju dock spelat hockey i typ 10 år, men alltså... Ja, det är du som borde veta. Okej, nu. Ja, bra, Luke! Bra, Anton! Jag har inte gjort ett piss. Ja, det där jag säger på Jesper. Han bara beröm dig för att jag gör något. Och så sen säger han att det var jag. Han kollar inte om det är jag först, utan han bara, han tror att det är du. Jag får säga en bra teckning då, Anton. Satan, vad snygg! Jag stod och spamma. Japp. Det är bra, Anton! Men... Det där var Lukas. Han var inte Anton som var han i den här. Fan, nej, fan vad krokigt jag sköt. Bra, Anton! Men det var jag! Fan, vad fula ni är. Nej! Jag tryckte i. Off, off. Vems vore är det? Bra, Lukas, det här var det bra. Putta allihopa. Det var Anton. Det var jag! Alltså, det är Jesper. Har du sagt rätt någon gång? Ja, vad, vi måste komma på ett lagnamn. Det här är viktigt. Tre pojkar. Tre pojkar, HC. Hockeyklubb. Ja, hockeyklubb. De menar jag inte hockeyklubba, de menar hockeyklubb. Anton, nu står du i vägen. Förlåt. Jajamän! Alltså, assist, grabbar. Jag har gjort mer än Lukas. Jag är stolt. Hur länge har det gått på matchen? 20 sekunder. Åh! Lukas! Ja, sådär då! Du har den där. Ja. Jag ser ingenting. Men jag litar på att han får den. Oj! Rör han inte! Yes! Rör han inte! Han kommer. Han är sämst. Jävla klitter. Shit. Nej, varför får det så hårt? Men du är för stark, Jeppe. Du får lugna ner dig. Ja, men jag pumpar ju 2 kilo i bänkpress. 2 kilo, jävlar. Nej. Vad händer? Men vad fan? Jag ska köra en till, sen ska jag dra. Vad fan var? Ska du då? Knulla. Ska du simpa? Nej. Stå still, jag har den. Anton. Nej! Nej! Lukas! Men, han är ju... Oj. Jesper! Vad hände? Det var fan det snyggaste målet, fast det var gjort fel av. Vad gjorde du? Kolla! Men varför ska jag flytta? Men Anton, nej, Jeppe, skyll inte på Anton för det där målet, för helvete! Jag skyllde på mig där, jag stod inte ens där. Första laget stod jag inte ens fucking där den skulle fara. Andra så trodde inte jag att du skulle skjuta den bak. Det där var bra dock, men det hjälpte fan inte, för du gjorde ett självmål, du står 1-1. Ja, vem gjorde första då? För vårt lag, tänkte jag bara. Du har gjort alla mål, Jeppe. Du har gjort alla mål, Jesper, och det är inte bra. Det är väl, jag hade lika gärna kunnat stått 0-0 och du hade inte kunnat gjort någonting. Vad har du återkomma med, Anton? Ja, rensa. Jag rensar. Jag släppte in ett mål. Ja, för att du skit. Ja, det är mitt fel. Men för att jag skjuter ju bra, du räddar dåligt. Du skjuter ju på fel mål, det är inte mitt fel. Jag har ju skjutit på alla mål. Ja, exakt. Du har ju skjutit på fel. Ja, Anton, nu vet du. Nu måste du rädda för både Jeppe och motståndarna. Ja, det är 4-2 nu på riktigt. Ja. Lukas, du försök inte stå och komma och tackla med din jävel. Han stod mordhotar mig. Alltså, Anton, det är bra om du är i målet också. Men jag svränsar just skulden. Nej, flytta den! Vad ska jag göra? Du ska stå i målet. Då ska du stå still där. Okej, då står jag still. Jag släpper allting nu. Jag ska bara stå här. Ja, det är bra. Ooh. Nej, jag kan inte. Jag står still. Okej. Så Jeppe åt dig att stå still. Jeppe sa att jag stod still, att jag skulle stå still, då står jag still. Okay. Jag rör inte en fena. Man. Vad gör han? Jag står still. Jag gjorde ingenting. Bra. Så där ja. Och så kan du passa mig. Nej. Lukas putta ut. Han puttade dig. Lukas putta mig bara i målet. Nu puttar Lukas ut mig ur målet. Jävlar, jag ska fram på attacken. Att det är mål.
Nej, Anton, nu måste vi tillbaka, Anton. Anton, vi måste tillbaka. Nej, jag ska stå still. Vi måste tillbaka, Anton. Jag gillar att du skjuter mot målet. Oh. Du försvann. Vad hände? Du har AFK för länge. Jag skulle stå still. Det var min det enda jag skulle göra. Jag hade ett jobb och det gjorde jag rätt. Ja, men grabbar, vi ses. Jag måste stanna. Fuck you. See you later, alligator. In a while. Crocodile.